där inte långt tredje. Ska du se något längre höger där nu? Långdamme. Det var en lite trevlig vän. Ett rådjur. Orange markerat på träna, så det är bergsmarkeden vi åker på. Ja, vi är en orange. Det är samma som förut, så det kan bli lite högre. Ja, ja.